Jonas, vilken fråga har du varit med och diskuterat här nu på förmiddagen på Gastronomiskt Forum? Jag har varit med i den gruppen som har diskuterat om kunskap om mat. Var det den som har formulerat, var börjar kunskapen? Ja, det stämmer bra. Vad kommer ni fram till? Ja, vi började väl problemformuleringen kring vi har väldigt många människor i vårt land som har dålig kunskap om mat. Och då pratar vi inte bara om råvaror utan vi pratar egentligen om hela cykeln från jord till bord så att säga. Alltså, och även efter bord. Vad som händer med maten sen också. Så att det är ett ganska stort och delikat problem som vi tog tag i, får jag väl lov att säga. Okej, du är miljöpartist, kommunalråd. Det alltså innebär att du delvis, eller ganska hög grad, kan påverka agendan i Nyköpings kommun. Och du tittar på kunskap och mat. Vad är det du tar med dig till kommunen efter det här samtalet? Ja, vi pratade ganska mycket om skolans del i det här. Och det var ju som sagt ett 2,5 timmars samtal, så att det är klart att koka ner det på 30 sekunder kan bli problematiskt. Men vi pratade bland annat om skolans möjligheter att delge den här kunskapen som vi förr hade kanske mer i hemkunskapen och i de typer av husmorskola som har funnits tidigare. Den kunskapen har någonstans gått förlorad och vi har också hamnat i matindustrins stora hjul, och att där har någonstans kunskapen försvunnit. Så det här är ju det vi borde göra nu. Det skulle vi ha gjort för 20 år sedan för att inte få de här glappen som vi då upplever ha idag. Så att vi har generationer som inte har koll på från jord till bord. Så vad vi behöver nu då, det är att få in mer matkunskap och råvarukunskap i skolan så att vi får mer kunniga konsumenter. Det är så det resonemanget gick? Ja, delvis. Men samtidigt så lyftes ju aspekten att ska vi prata med barnen nu, då dröjer det tills de är vuxna och börjar göra de aktiva valen själva. Och vi uppmanas ju alla till att göra aktiva val i allting. Allt ifrån elleverantör till vilket skomärke vi ska ha. Så att det finns ju, vi överöses ju med val. Och därför tror jag att kunskapen är ännu viktigare så att man vet. Och så att man har ganska för sig själv förhållningssätt hur man ska kunna agera. Så därför måste vi prata om någon typ av folkbildning också. Det var ju där någonstans vi kokade ner det till. Att folkbildning är nog egentligen det rätta ordet att använda. Jag tänker så här, jag vet inte hur mycket Nyköping lägger i pengar för att finansiera den offentliga måltiden. Och då tänker jag så här, det är ju enda tillfället vi som kollektiv har möjlighet att påverka vårt barns förhållande till mat. Alltså föräldrar kan ha sina möjligheter, men vi som kollektiv, som samhälle kan ju påverka genom skolmåltiden. Både kultur, hälsa, hur man äter, hur man njuter, vilken relation man har till maten. Är det inte halvkriminellt att vi inte har högre ambitioner när det gäller skolmåltiden? Alltså både den pedagogiska delen av måltiden och kvaliteten på måltiden. Är det inte så att vi måste ta ett riktigt grepp om det här? Jag kan absolut hålla med dig att det är klart att den offentliga maten, det är ju någonting som ofta kommer upp på agendan för att det både rör och berör. Och det är ju ungefär så det ska vara. Som i Nyköpings kommun så har vi ju i nya upphandlingar satt ganska höga krav. Men vi har också en läxa att lära när det gäller de nya lagarna enligt lagen om offentlig upphandling till exempel. Som vi fortfarande håller på att lära oss. Hur vi ska kunna hantera för att få in de aktörer som vi skulle vilja ha i vår offentliga värld. Sen så tror jag att lyfta in maten mer i tillförseln som måste om mat. Så att jag tror att vi har en väg att gå och den börjar nog utkristallisera sig mer. Jag jobbade tillsammans med en kocknäster som heter Lars Pluto Johannesson, och han uttrycker, tycker jag, väldigt väl på sitt lite kluriga sätt. Han sa så här, vem kan längta efter ett isterband om aldrig får möta ett? Och är inte det skolans
alltså möjlighet att få fler möten med spännande mat och få barn som har faktiskt är gomvakna, om man får säga det, som faktiskt smakar och tycker det är spännande att smaka. Man betyder inte tycka allt är gott, men man kan äta allt. Jo, jag håller helt med. Hemma, jag är ju själv förälder och man har ju sina kanske 20, 30 eller 40 rätter beroende på hur ambitiös man är. Som man går runt på ungefär. Sen så har man ju avstickare självklart. Men man har ändå någon typ av standarduppsättning. Och skolan är ju den världen där man kan då provoceras med andra smaker från andra matkulturer. Och det ska vi ju bevara. Tror jag. Jag tror att det är viktigt att skolan är det stället där man får prova nya saker och ta med sig hem saker. Men som jag sa, det berör ju väldigt många. Gör man förändringar i offentliga mat Sverige så får man höra det också. Det går inte obemärkt förbi, om man säger så. Men ni har höga ambitioner i Nyköping att förbättra eller berika skolmaten. Jag ska inte utgå från att den är dålig, jag har ingen relation till det, men utan att utveckla den. Är det så? Ja, absolut. Vi har ju en modell som går ut på att vi har entreprenörer som lagar våran mat. Vilket gör att våra upphandlingar är väldigt, väldigt viktiga eftersom det är ju kompetensförsörjning ska finnas med. Det ska finnas med vilken typ av livsmedel och på vilket sätt. Så det blir ganska stor apparat när vi ska göra det här. Och i den upphandlingen som tyvärr just nu är överklagad men som vi hoppas träder i kraft snart så har vi satt mycket hårdare krav på de djurskyddslag eller krav som var det svårt att prata med någon. Som vi ställer på köttet. Vi har också satt option på 30-40-50% ekologiskt som vi ska då kunna välja så fort vi har en leverantör som ska göra det här. Och vi pratar också om att sänka andelen halvfabrikat mer efter säsong så att det blir en bättre, ja, alltså att man följer naturen på ett bättre sätt. Sen från årsskiftet så har vi också infört köttfri dag. Och det är ju också ett sätt att för elever att få prova nya smaker, nya konsistenser som man kanske inte får göra hemma. Och det har ju också väckt en debatt som är väldigt bra skulle jag säga. Dels att den handlar om vad är mat? Vad tar vi för givet här i Sverige idag? Vilket vi inte gjorde för kanske 50-60 år sedan. Vart har de här normerna kommit ifrån? Det är en jätteintressant debatt som verkligen jag säger berikar. Då får jag önska lycka till med utvecklingen av den offentliga måltiden och kunskap om mat. Och hoppas du får trevliga dagar här på...